35 och 30 som ni ser där redan. Lisa och Jakob har löst ekvationen. Den ekvationen som de skulle ha löst är 2 multiplicerar med 2x adderar med 4 är lika med 28. Nej, i parentes då. Det finns två sätt att göra den här. Jag kan dividera båda led med 2 direkt. Så har vi 2x adderar med 4 är lika med 14. Så tar vi båda led med 4. Så den här blir 0, så har vi 2x är lika med 10. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 5. Och en av dem fick det i alla fall en av dem. Man kan multiplicera in också om vi gör det. Jag ska bara ändra penna så att jag kan multiplicera in. Här är 2 multiplicerar med 2x adderar med 4 i parentes är lika med 28. Man kan multiplicera in så har vi 4x adderar med 8 är lika med 28. Så drar vi båda led med 8. Så får vi 4x är lika med 20. Dividerad med 4. Så har vi x är lika med 5. Så det återkommer till 5. Vad är frågan? En har rätt. Vem? Jag tänkte på Jakob då. Exakt samma som jag gjorde här. Vilket fel har den andra gjort? Kan vi se. Den här är felet då. Det ska vara 8, därför 2 multiplicerar med 4 är 8. Det var det som är felet. Okej? Okay? Men det går också att göra på det här sättet. Men de gör det på det här sättet. Men ibland så, ja, många elever har som Lisa ibland. De elever som gör Lisa glömmer de att multiplicera in 2:an även för andra termen. Om ni har tredje term, ni måste göra det också. Så de gör bara med det första termen så. Och sen resten glömmer de. Men det får ni inte göra. Okej? Okay?